Okej, nu startar vi vloggen. Nu börjar resan, nästan. Så vi har packat bilen. Vi är kvar i Gävle. Klockan är 4:15. Vi skulle åka 4. Men nu ska vi dra oss mot Uppsala, käka middag någonstans. Och sen så ska vi åka mot Scandic och Arlanda. Och så flyger vi imorgon. Det blev middag på Ikea. Glada gänget. Chop chop. Sura gänget på den där sidan. Ja. Okej, nu har vi kommit fram till Scandic. Här är vårt hotellrum. Här är två. Vi sitter bara på så. Min gud. Ja, så här ska vi sova i natt och sen så ska vi åka härifrån vid 4:30. Städa, ja. Äta lite frukost. Så. Okej, nu är vi på Arlanda. Jag har inte filmat någonting idag. Men jag kan inte skrika. Checka in, lämna väskorna, security. Allt på 40 minuter. Det var mest tid att gå. Ja, nu kan vi stänga av. Hej. Anything to say? Nej, jag vill stänga av. Nu har vi landat i Venedig och fått våra väskor. Så nu ska vi vänta på bussen som vi ska åka till, ja, in till Venedig. Äldsta och största bron. Du kan få säga vad den hette. Rialtobron. Ja. Nu ska vi försöka hitta något ställe att käka på. Får vi se någonstans här vid kanalen. Okej, nu har vi satt oss ner och käkat lite mat. Vi har beställt lite pasta, lite pizza. Gott. Nu är vi inne i Sankt Markuskyrkan. Utsikten från kyrkan. Yes. Nu har vi checkat in på hotellet här i Venedig. Och så här ser det ut.
Ganska stort rum faktiskt. Ganska stor toa. Sen ska vi chilla här lite och sen ska vi väl gå ut igen. Vågar man ta av sig skorna? Varför skulle du inte göra det? Kanske luktar och inte får blåsa dem sen igen. Okej, nu har vi svidat om och satt på lite andra kläder. Så nu ska vi ta oss ut igen och kolla runt lite mer. Och, ja, käka middag och sånt där. Så att, det är bra. Du kan säga något. Vad tycker du om Venedig än så länge? Väldigt häftig stad, inga bilar, bara båtar, mycket folk, små gränder, ja. God mat, fint väder. Ja. Ja. Här är en liten gränd i Venedig där Marcus och Cassandra är ute och går, men det finns en katt här. Vi får se om vi vågar gå förbi katten. Han bara ligger här mitt på. Antingen är han väldigt trött eller så. Kanske han attackerar den, det vet man inte. Det går. Canal Grande. Här är sopbåten istället för sopbilen i Venedig. Eftersom att det inte finns några bilar. Lite fruktmarknad. Nu har vi satt oss ner på en restaurang här och ska käka lite middag. Ja, precis vid kanalen. Pappa beställde en stor öl. Vad är det ställa? Så vi väntar på maten får vi se. Okej, vi har beställt bruschetta, pasta carbonara, salamipizza, capresesallad, så vi ska dela lite. Bra. Klockan är nu 6 på kvällen, typ. Och är det varmt, Marcus? Väldigt varmt. Väldigt varmt fortfarande, 30 grader. Och sol. Nu hamnar vi i en alltså sån här. Vi måste vara tyngre än en gondolbåt. Nu ska vi åka. Ja, det ska vi. Killarna så vidare. Churches. Ah. Marco Polos hus. Oj, oj, oj. Nu blir det vågor. Vi möter den här smala kanalen. Ja, men vi tog en vänstersväng rakt in i byggnaden nästan. Bravo! Här åker då. Nu är vi med. Nu har vi åkt gondol och då är det dags för ännu ett foto. Romantiskt foto här. Så Cassandra och Marcus ska göra sig redo där uppe på bron. Nu får vi se vilka fina kort det är. Vad säger du pappa? Var det trevligt att åka gondol? Ja. You like it? Ja. Ja? Det var nice. Okej. Okay. Anything else? Ja. Nope. I Venedig är det mycket broar och mycket trappor, eller många trappor. Vi ska se om vi har några som kommer här snart. Gäng som har gjort många trappor idag. Här kommer de svenska turisterna. Okej, tredje gången gilt. Nu är vi ute för tredje gången. Vi har varit på hotellet och ja, fixat lite grejer. Vad pinkar ni ser ut. Så nu ska vi bara gå och kolla lite medan det är mörkt. Och kämpa på med de här stegen. Jag tror att vi har gått typ 20 000 steg nu. Så vi kör en vända till och sen går vi upp.
kan du göra. Ska jag nej, men jag är ingen stark. Men gud. Jo. Nej. Nu avslutar vi vloggen för idag. Och så ses vi imorgon. Jättebra dag även med dig. Ja, klockan är 9 och vi är redo för sängen. Vi är redo för nästa dag snart. Ja, imorgon blir det påstigning på färja. Så, vi ses. Vi ses då. Hej då, Marcus. Hej då.